som för mig övertygelser och fakta som jag trott på och tror på, eller åtminstone trott på stenhårt. Sen har saker och ting inträffat och så har nästan idéer löst upp i intet och jag har fått plocka ihop allting igen, för jag behöver tro på det här. Jag behöver verkligen tro på att det här är sant, att det här är en möjlighet, att det är så här det går till, att det är så här det ligger till. Så jag byggde upp allting igen och känner att det här är jag trygg med. Vad fan som än händer så är det det här som gäller. Vad som helst kan ge sig på det här, men det här kommer man inte undan. Men på senaste tiden så har jag känt att jag börjar vackla i tron igen. Och det är skrämmande. Jag börjar bli rädd. Jag börjar undra vad det egentligen är som händer.